där. För lördag morgon så gå och träna på Sportlife innan vi ska fotograferas med Decor. Vi ska fotograferas på Sportlife vid Hammarby Sjöstad. Ja, fint väder. Och jag tog min pre-workout för 30 minuter sedan. Det började med något nytt. Eller något nytt för mig. Prova Animus från BMR. Jag ska testa hur det känns. Jag är pigg i alla fall. Där, nu är vi på gymmet och har, nu har jag faktiskt fotat. Nu filmade jag ingenting i fotingen. Ni ser hur jag ser ut. Fan, jag ser filmen så här. Sminkad och allt fixat. Snyggt. Nej, skitsamma. Här har vi fotograferingen. Och nu är det solljus, motljus. Där har vi metern, Mario. Ganska köttig kille. Han kallas för metern. Där är Martin. Och där bak sitter fotografen. Där borta är Micke och Henrik. Där är Adam från Decor. Grammar Decor. Filmat lite till bloggen. Till bloggen, ja. Ja, så ni är med i bloggen. Ja, hej hej. Hej bloggen. Hej bloggen. Hej bloggen. Tjena blogger. Oj, kolla. Snart upp med. Nu blir det så här fyra dimensioner. Och han också med då. Ja, kul att vi kommer så här och lägga upp det här. Så måste vi klippa in det så att jag får en liten del av din. Så bara... Ja, Matrix. Tack och hej. Bra, tack och hej. Där är Jiggan. Ja, Henrik. Henrik Lind. Där har vi Said. Och där har vi sminket. Ja. Bra gym! Ja, då har vi kommit till studion. Nu har jag varit borta. Jag gick min power up och tränade lite. Var i Stadshagen och hälsade på Chris och Annie. Nu är vi tillbaka i studion. Inte på gymmet utan studion. Kan ni få se. Där sitter Malin. Ja, det är Martin. Sen har vi Micke där borta. Där är metern, kallas han. Ganska köttig kille. Där är de andra. Ja, och här ska vi fotas. Ska ni få se snart. Efter den jävla frukosten i morse så har du inte ens vet och vet att säga någonting om vad du gör. Så jävla synd om det här. Känner jag nöjd. Ja, det är jag som är Robinson Denise. Jo, jo, jo. Hur gick det för dig? Om det gick för mig, ja det gjorde det. Fan, du får höra om Robinson Denise. Ja. Det får du fast det blir blivit. Ja, förlåt, nu står jag iväg. Åh, hjälp. Det var inte så bra. Prata inte skit om Akordi för jag filmar honom. Nej, så vi tar ja. Yes. Wow. Så kan han ha på sig något mer tajt. Nej, jag såg ingenting. Och det blev helt skakigt. Det är min mobil. Ja, det är desto roligare. Ta två till det. Ja. Det är för sent.
Oj. Ass crack. Ja, men... Hur känns det, Ako? Känns bra. Åh, jävlar. Bra. Jag trodde du skulle göra det. Jag bara, åh, shit. Kom igen nu då. Han bara, jag kan hoppa, jag kan göra sånt där hopp. Is spanking himself. Focus on your performance. Det blir suddigt. Filmar du den där, eller? Ja. Okej. Vad ska du göra? Vad ska du göra för någonting? Som de här ryska bronspojkarna. De är ju lite speciella.
De är ganska starka. De håller sådana där varandra i stoppen. Ganska duktigt. Men helt seriöst, testa Homan ta höger upp på dig en gång. Är det här bättre? Fick du det? Lyssna. Om någon hjälper till. Nej, men det här blir skitbra. Den här blir ju bra. Nej, men vänta. Nej, men titta. Vi behöver hjälp av två som drar upp benet. Så kan vi göra här. Balansen. Jag tror jag är nöjd så här. Men vi kan köra om du vill. Jag tycker den här blir bra. Men jag fan skitsamma. Kör en till då. En till. Nej, men alltså när man får hjälp med benet. Så ni hittar balansen. För grejen är, det kräver mycket energi. Ja, jag vet. Så. Vilka slått där. Det skiljer ju typ 30 kilo på ett mål. Se, du är ingen jävla giver, Arko. Jo, ja, titta, det ser mycket bättre ut. Men du måste, ja precis. Nej! Vad helvete. Men det tar Mario till henne då. Ja, alla Mario. Okej, färdig lekt för idag. Här är inget. Vad försöker du göra? Vad var det? Jag har fått några bilder. Jaha. Fan, trög grej. Har du fått några bilder? Varför visar de mig den för dig? Han bara. Ja, nu är vi in action. Wow, vad fel ni är. Rumpor jag har.
Den är inte BMW, den är fetare. Ja, just det. Jag har fått en central. Jag har fått en central. Ja, vad är det? Det är en stor. Jag körde bröst i morse. Jag körde ingen tis, jag hann inte. Sen fotade svin som en sån. Och sen gick jag till Kulisani, som jag sa, krigade mot. Och sen tillbaka till studion. Och tas med. Och där gick jag från in hit till gymmet. Okej, okay, och nu har jag kört... jag körde... sjuset hängande benlyft. Magen. Och sen körde jag sjuset... bollpressen med raka ben. Och sen körde jag brutalbänken. Sexet. Och sexet sittande bollpress. Och sen... och nu kör jag bara lite sidan. Och lite raka. Bara för att... vänta på de här... och dig också. Nej. Men det var kul, vi träffade Dekor-gänget. Vi tar Filip över. Ja. Ganska skakig. Skjuta. Wow, ganska ådrig bra faktiskt. Ja. Bra form. Det är helt okej. Så ser formen. Ja, backa lite. Sen är det där borta. Längre bak. Där, ja, dra upp. Dra upp. Dra upp. Annars ut. Vadå inget bra? Jävlar! Det är nästan så att jag ligger illa till där. Tänk att du visar din mage. Nej. Ja, kul Filip, alltså, ja. Det är jävligt bra. Det är bra. Alltså, du kommer komma jävligt långt på det sättet. Marcus ligger också jävligt bra till, men han är lite tjockare. Han är lite tjockare. Han måste gå ner lite. Han kommer gå ner med. Ja, det ska han. Ja, jag ska fortsätta köra mina sit-ups. Dekor. For life. Bada! Ja. Vad coolt att filma så här. Ja, hur kul är inte det? Vart är Marcus? Jag vill filma honom också. Ja, jag vet inte vad det är. Fan. Tror du det blir skakigt? Ja, det tror jag. Vad gör du? Ja, när jag kör rodd. Ja.